Tjena, jag heter Elias och jag går på Forsakakademin och i den här filmen ska jag visa hur jag skar upp min flakabontafs med min huvudlina. Varför inte använda något läkande mellan flakabontafsen och huvudlinan är för att jag tycker att en knut är bättre än två knutar. Det blåa repet illustrerar min flakabontafs och det vita repet illustrerar min huvudlina. Gör en vanlig kärringknut med flakabontafsen. Ta huvudlinan och trä igenom kärringknuten. Gör en ögla med huvudlinan. Trä änden genom öglan. Runt om både flakabonen och huvudlinan vira 5 gånger. Ja. Tajta till grinnarknuten. Ja. Spänn kärringknuten och grinnan. Sedan dra ihop de två knutarna. Klipp av de överblivna ändarna. Tack för att du tittade. Fler instruktionsfilmer finns på sportfiskebloggen.se.